Sådär, då ska vi se hur vi kan förenkla det här. Om det här överhuvudtaget ens går att göra. Ja, hur skulle ni göra det här? Jag skulle först fundera. Kan jag faktorisera någon gemensam faktor här? Nej, vi ser ju inte att vi har någon. Jag har två stycken negativa termer. Jag ser att jag kan inte använda andra kvadreringsregeln. Och inte första kvadrering, kvadreringsregeln. Och det är tre termer. Så jag kan inte använda konjugatregeln. Jag har kört fast med alla de här metoderna som jag har använt så många gånger tidigare. Så det jag får göra här det är att jag får börja med att lösa en ekvation. Jag får börja att lösa x-2x-15 minus 2x minus 15 lika med 0 först. Och se vilka nollställen har den här motsvarande ekvationen. Och det står den upphöjt till 2 där. Det jag får göra då är att få x är lika med halva den med ombytt tecken. Det är 1. Så plus minus. Och så står det 1 i kvadrat. är 1 plus 15. Det här blir 16. Så jag får att x är lika med 1 plus minus kvadratroten ur 16. Så x är lika med 1 plus minus 4. Så jag får två stycken lösningar. Den ena är minus 3 och den andra lösningen den är 5. Så den här täljaren den går att faktorisera som två stycken parenteser. Och den ena parentesen ska bli 0 när x är minus 3 så det blir x plus 3. Och den andra ska bli 0 när x är 5 så då blir det x minus 5. Och nämnaren x minus 5. Och då kan jag förenkla bort de där två och kvar så får jag x plus 3. Sådär, då är vi klara med den uppgiften.